Hej och välkomna till en ny vlogg, tror jag. Vad säger du, barn? Vlogg! Vi har precis hämtat upp barnen från förskolan. Och i lördag så köpte Todd och pappa ett jätteroligt spel. Alla har ju gjort det här förut. Va? Har du gjort det? Ja, givetvis. Ja, jag har lite gjort det. Lite? Ja. Har du funnits så länge? Ja. Nej. Jo. Det här, vadå, jellybeans i olika smaker? Jag plötsligt känner inte du. Nej, men alltså det är så här, den ena är med lever och lök. Mamma, du är med! Och den andra är cappuccino. Mm. Det finns en då som smakar gammalt plåster. Det finns en som smakar tandkräm, ruttet ägg. Bra. Nordkråka. Men det finns goda också. Ja. Ja, ja, no shit. Annars är det inte kul spel. Okej. Ser man så här. Då ska pappa ta en sån där. I den färgen. Och då smakar han antingen peach eller raw. Okej, vem vill börja då? Du. Nej, du. Nej, du. Nej, du. Mamma får. Mamma, du börjar för du är mästaren. Ja. I'm the master. Okej. Okay. Kan du inte ta upp det? Oh my god! Okej, jag snurrar. Det är det där rutten prutt. Oh my god, vänta, finns det någonting som heter rutten prutt? Nej, rutten fisk finns det som heter. Den vill man inte ha. Vilken är det? Sen. En grön. Det är birthday cake eller dirty dishwash. Nej, jag fick nog birthday cake. Ja, det var det. Nej, jag fick dead fish. Vad är det som luktar? Det är den här. Nej, ta ät den. Du fick god. Titta inte. Nej, slå på filerna, Titti. Tandkräm. Gör du att du är? Jag vill ha tandkräm. Nej, du snurrar på filerna, Titti. Gammalt plåster! Nej, jag vill inte ha det. Nej, men det vet vi inte. Det, antingen är det gammalt plåster. Jag vill ha tandkräm. Men jag vet inte om det är tandkräm eller inte. Det kan vara blåbär eller tandkräm. Är det? Vad smakar det? Okej, en gång till. Ah, det här var tandkräm! Okej. Ja, det här är snor. Nej, ät upp den där nu. Nej, bara vad ska du kacka upp? Jo. En grön ska du ta. Vad kan den smaka? Den kan smaka päron eller snor. Päron. Nej. Nej, toasted marshmallow eller stinkbug. Kaffe, och för fan vad skön. Vad är bättre? Hej så tackar. Ah, kaka. Nej. Vad fick han? Det är antingen död fisk eller... Nu lägg dig på tungan bara. Och hörni, nu från att lukta prutt eller på så med äta prutt så ska jag på myskväll. Jag såg på den här åt fel håll, vad bra. Man bara, ja. Hos Gertrud. Jag är sen en timme för jag skickar vinterpaket så nu kör vi. Teddan är med men bilen måste vara igång för att han ska bli lugn.
Är hon här? Är hon här? Maten kom precis. Ja. Ja. Jävlar vad bra timing. Åh herregud. Oj, du har ett barn där och en kamera där. Hej. Hej. Jävlar, ta den. Okay, jag kan stänga. Åh herregud. Herregud. Var du varit? Ja, nej. Men ni har ätit upp, men hej. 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 Nu när vi är hos Gertrud så bjuder hon ju givetvis på sina kladdkakor. Ja, nu äter vi upp det sista som finns av Gertrud Thornvalls kladdkakelager. Ja, jag vet, men det här är så fucking gott. Ja, jag säger speciellt... det igen, bröd och salt, kan ni ta in de här forever? Alltså. Ja, för att alltså också när de kommer straight from the fridge. Alltså, refrigerator, vad heter frys på engelska? Freezer. Freezer. Man får prata svenska. Svintaggad. Hej då. Glöm inte strykbrädan. Nej, jag ska ta. Puss och kram. Nu är det på G hem. Klockan är efter 22 så att vi måste hem och sova. Och här kommer hon. My fellow neighbor. Det är så mysigt, så jag och Moa, eller Moa ofta, men vi samåker till stan och från stan. Men det är också så bra att det är bara liksom en chaufför i det här samåkningsteamet. Ja. Och så ett litet tankstopp med tanke på att jag höll på att få soppatorsk. Ska vi se hur mycket det kostar att fylla den här. Jag har inte tankat den här bilen en enda gång, vill jag bara säga, sen jag fick den, vilket är helt sjukt. Hur känns det där bak? Det känns bra. Han började göra ljud där framme, men han verkar må. Ja, han verkar må bra. Och då fick vi liksom en påse som man kan packa grejer i. Där det står Ted. Men även en liten nallibjörn. Där det står Ted. Alltså så gulligt. Nu håller jag på att kissa på mig. Alltså det är verkligen en grej som jag måste... Alltså nu tredje barnet. Alltså knipövningar. I gotta start with that. För att jag läcker. Nu ska jag hämta isvatten. Sen ska jag faktiskt hoppa in i duschen. Och sova med inpackning hade jag tänkt. Lifehack är dock att sova med... Eller ha, jag brukar ha min Air Up. Och det är reklamer som jag jobbar med ibland. Som är i aluminium, för den håller ju kyla. Så att då är det liksom isvatten hela natten. Det här smälter ju, men då är det i alla fall lagom kallt ifall jag vaknar upp 5 och vill ha. Tjena. Tjena. Här kommer vattenleverans. Oj, här är någon som har. Jag vet, det blev så ledsen. Jag trodde vi hade bröd. Jag tänkte göra mackor. Och så låg jag här och så bara, ah, ska jag gå ner och inte göra det? Och så bara, jo men jag går ner och gör det. Och så hade vi bara så att det räckte barnens frukost i morgon. Ja, så jag gjorde ingenting. Så du bara ett yoghurt till middag? Ja. Alltså tjejer har ju girls dinner när deras killar är borta. Ja. Du har guys dinner. Och sen om inte det är mer att jag vill ställa. Kolla, du går Batman utan mig. Du sov ju igår, du somnade efter 5 minuter. Jag ska också visa, vi fick faktiskt en present av Lovisa. Lollobé och Henrik. Hur gullig. Vi är så bortskämda. Vi fick present av Theo Gertrud också. En nallebjörn som det står Ted på. Färdigduschad och insmord. Och nu är det att knyta sig. Och imorgon får ni hänga med på en riktig kaosmorgon tror jag. Klockan är alldeles för mycket. Mycket är klockan 11:30. Nej, 20:00. Åh, ångest. Alla som har barn vet att det är ångest att gå och lägga sig efter 22.
God morgon you guys, det där fick bli en snabb sändning för att det var lite kaos här nere. Hej! Jag vill ha en till. Men vet du vad Tintin? Jag fortsatte bara träna. Ja! Nu gick timern. Jag glömde liksom bort att jag och Buster ska vara på öppet hus för Todds skolval idag klockan 8:30. Klockan är nu 8:11. Mina barn är fortfarande frukost, men jag somnade ju liksom med hårinpackning och allting. Så att jag har ju liksom ändå förhandlat mig, sminkat mig och klätt på mig, så det är merit. Nu ska jag leverera Todd sin macka, sen ska jag hämta kläder till dem. Och sen ska vi göra oss redo. Buster ligger med Ted och fortfarande sover, men jag tror Ted är vaken. Men vi ska se till att de går upp. Hörrni, vad duktig ni har varit. Har ni matat honom? Ja, inte jag. Ah. Men varför håller han mig i fingret? Han håller dig i handen. Nej, jag håller han i handen. Så hörni, nu det blir som sagt fullblodat kaos. Men klockan blir liksom 8:37. Och så skulle vi vara på det här öppna huset 8:30. Och alltså, vi lämnar barnen så går vi dit. Och då inser vi ju att, för jag tyckte också att jag tänkte på det. Att såhär, fan, ett öppet hus, det är klart barnen ska vara med. Så Todd borde ju ha varit med. Så att vi kommer ju verkligen som så här. Hej, här kommer vi och Ted. De bara, vi hoppas inte att det är Ted som ska gå i förskolan. Vi bara, nej. Honom har vi lämnat liksom. Man bara, vad bra. Så att då ska vi liksom på ett informationsmöte ikväll vid 18. Det, så vi hade kunnat banga hela det här skit. Ja, med det sagt så väntar jag nu på Alice. Vi ska sätta igång och jobba. Sen ska jag åka in till stan och möta med Hanna. And that's it. Jag har skitmycket att göra. Lite stressad. Måste dricka kaffe också. Och nu hörni så sitter vi i bilen och ska plocka upp vår vårt barn då, Moa. Hon åker som sagt med och till från stan så ofta som hon kan. Så att, och det är verkligen Winter Wonderland idag, alltså 16 minus och så fint. Det känns typ inte ens kallt, jag tror att det är för att det är så torrt i luften så att det blir liksom inte blött. Ja. Hur mycket tid har jag spenderat i mina bilar? Det enda jag gör är att få skjuts. Det är väl mysigt? Samåker? Ja, så trevligt, så trevligt. Hur mår ni då? Bra, hur mår du? 15 minus. So goals. Men crisp deluxe. Alltså. Crisp deluxe. Vi borde typ kört på ett vinterbad idag. Men imorgon? Det ska ju vara 22 minus då. Så. Imorgon? Men ska det vara sol? Det hoppas jag. Nu har jag mött upp den här bönan. Hej. Hej. Gud, hur länge sedan det känns som att jag var med i din vlogg. Men gud, det var typ 6 år sedan. Ja, det var typ. Nej, men det gör vi inte. We don't. We så don't. Nu har vi en liten nu date. Nu har vi catch up alltså. Vad som har hänt. Vad gjorde du 2023? Ja, vad fan gjorde du? Det var i alla fall på en liten tillsammans. Ja, det var vi. Min birthday trip. Det var väldigt mysigt. Jag var mest parterapeut till dig istället. Ja, men annars var det toppen. Men med det sagt så ska vi gå in och jobba på en väldigt rolig grej. Så häng med. Och nu hörni. Är vi hemma. Gud vad skönt. Det är så krispigt ute. Herregud, vad trevligt hörni. Ja, nu så. Ja, nu är du nöjd igen va? Alltså, jag tror vi måste byta blöja. Vad du var glad. Hej, hela 2 månader är du nu. Jag vet inte om jag berättar till er, men vi har bokat Spanien 2024 och Thailand. Who ha hin? Ja, men det blev, alltså det är den, nu vill jag inte vara den som är där, men det är den billigaste resan jag någonsin bokat.
Nej, men ni ska få höra. Vi är fem personer. Vi har bokat fem biljetter. Vi har bokat fem flygbiljetter. Ja, vi har bokat fem flygbiljetter. Så att alltså, han får ett eget säte. Vi har bokat hotell. Och då har vi alltså bokat ett stort hotellrum med kök, två dubbelsängar, alltså 40 kvadrat liksom. Ändå så här, vi kommer överleva där i 3 veckor. Vi betalade totalt för flygbiljetterna 38 000. Det är billigt till Thailand, tur och retur. Och boende 3 veckor, det här stora rummet, 38 000. Ja, så vi kommer alltså till Thailand, 5 personer i 3 veckor för typ 80 000. Och då ingår frukost. Men så vi har bokat så här. Nu vill ni höra schemat för 2024. Jag ska på en jobbresa vecka 7, men den känns ju lite blä. Och sen så har vi då Spanien typ april hela maj. Sen flyttar vi ut till landet. Jag ska fota en jätterolig grej, och det är också, det blir typ någon gång i september tror jag. Augusti, september. Vi ska då till Frankrike för att Josse och Jonas gifter sig, och de har spikat deras location som är helt fantastisk. Och då åker vi ner, jag, Buster och hela hans familj, så att de kan hjälpa till med barnen medan vi är på bröllopet. Så då ska vi hyra ett jättefint hus som är så här typiskt franskt, alltså jättehärligt. Sen efter det så åker vi till Thailand. Så vi har liksom ändå 3 starka familjeresor bokade i år. Det känns bra. Tycker du inte det? Och nu så ska jag försöka ta tag i lite jobb. Jag tycker det känns fantastiskt. I det här huset som jag skickar över nu har jag delar av The Crown spelat ut. Vi har ju bokat hus i Marbella, ett jättefint vitt franskt hus i Spanien. Men nu hittade Buster Royal Luxury, The Crown Film Set. Då är det alltså ett hus där, alltså det är så fint. Men du tappar nappen. Det är så fint. Okej, vill ni höra totalen? 684 000 för 12 april till 24 maj. Det är ju ett rån. Helt sjukt. Idag är en lite kaosigare dag skulle jag vilja säga. Ska vi gå upp och leka med dockorna? Okej, ska vi laga kebab? Får jag lägga... Hon sa skorna, olika skor. Ja! Ska vi hämta henne, hennes hår? Mm, och du får färga hennes hår. Okej då. Alla hennes hår. Vänner? Nej, okej. Efter jag färgat hår. Vad har du gjort idag då? Ingenting. Det är bättre stämning. Mamma. Ja? Kan du, var är Barbie-bilen? Varsågod mamma. Tack. Jag ska städa. Okej. Kan någon berätta till mig, vad gör vi för knasigt idag? Sitter på ett bord. Vi har inte fått våra bordsben till vårt nya bord. Så vi sitter på golvet och äter. Men det var ju kul. Vi skulle sitta i baren, men ni ville sitta här. Todd, kom och sätt dig. Hallå? Vad gör du nu till dig? Herregud, mig hem. Buster stack iväg på det här. Vänta, inte hoppa på det bordet, är du snäll. Buster drog iväg på den här informationsträffen. Och ja, allt är lite kaos. He's home. I'm home. He made it. Helt slut. Men jag hämtar köket. Och fixar lite innan han kom hem. Så det är toppen. Och Todd sitter och kollar på Transformers, vilket är hans nya favorit. Program. Och Tintin, vad gör Tintin? Mamma Lancha! Mamma Lancha! Barnen sover. Och jag är officiellt helt slut. Vad skulle du säga är det jobbigaste med 3 barn?
Ja, men alltså, det är inte tre barn. Det jobbet är nu, det är liksom, som jag tycker, det är att Ted inte riktigt är... Man kan ju liksom inte säga så här: okej, Ted, jag kommer. Nej. Utan att han hela tiden liksom kilas in som prio ett. Ja, exakt. Jag sitter själv här nu, men Todd håller, gör någonting, så han behöver inte tänka på. Nej. Ted skriker och Tintin skriker i badrummet. Ja, och du kan liksom inte säga så här: vänta Ted, nu, exakt, och så gå och hjälpa. Exakt. Utan då är det så här, man har bara en hand liksom. Ja, fast det är inte, det är, jag har ju bara en hand i tre barn. Och det, men bara att de är, men att han inte är liksom... Jo, han... men det blir ju en hand, för att alltså, med Todd och Tintin hade man ju två händer. Eller man, ja, har två händer. Todd satt ju i soffan ändå. Det hade ju varit lika jobbigt med två barn. Men eller, nu var det nästan lättare, för jag bara, Todd, kan du hålla i nappen hela tiden till Ted? Aha. Och så lugnade jag ner lite. Men det är väl det som är jobbigast ens, så. Och det är väl det som kommer bli lättast också. Men då kommer han också vilja liksom ha massa... Ja, då har ju han ju massa annat som... Exakt, jag fattar att det... Men jag tycker inte att det är så kaos som jag tänkte att det skulle vara. Nej. Utan det är typ rätt chill. Men sen så insåg jag Buster också, sen Ted kom, så har Todd och Tintin bråkat mer. Det har varit mer drama. Mm. Men det är, det är väldigt kämpigt just nu. Ja, men det är ju mer med, ja, med dem. Och framförallt med Tintin. Men jag tror att det var bra som du gjorde med Tintin när du kom hemma. Att Todd och Ted var här nere. Och, ja, och jag gick upp och lekte med henne. Mm, det var lite mysigt. Okej, Buster ska hämta upp thai. Nej, indiskt. Och jag tänkte sminka av mig. Jag har beställt en gunga till honom. Efter Buster skickade den till mig. Som så här, alltså den står på en ställning och så kan man gunga den fram och tillbaka. Och jag tror att den kommer vara lifesaver, för att så här vill han ju obviously inte sova. Så vi gör så här, vi avslutar den här vloggen nu. För nu känner jag att nu behöver jag faktiskt lugn och ro. Vi ses nästa vecka. Puss och kram.